Ja, men hej och varmt välkomna till Östergötlands museum här i Linköping. Otroligt, jättekul och fantastiskt att få se att det är så många som har kommit hit för att lyssna. Jag säger det en gång till för att det är alltid så himla kul. Vi blir lika förvånade varje gång, men jättekul. Och många av er vet säkert om det här, men vi sitter ju faktiskt i en byggnad idag som innehåller en grupp människor som jobbar otroligt hårt och har väldigt stora visioner och som i år har verkligen visat ett bevis på det. För det är så här att årets museum 2023, det är Östergötlands museum. Jag tänkte faktiskt att jag ska läsa nomineringen som jag tycker är ganska bra också. Då går den så här. Med visionen att erbjuda kunskapsupplevelser som överraskar visar Östergötlands museum hur museer kan arbeta aktivt och med kvalitet för att nå ut brett i samhället och vara en mötesplats för alla. Och det är ju helt fantastiskt. Och vi har till och med varit och tittat på de här nya utställningarna också som är klara för år också. Otroligt fina produktioner. Så att ni ska vara jättestolta över det här museet och deras arbete. Det tycker jag absolut. Men vi är ju här idag för att vi ska prata om lite folktro i Östergötland. Och det brukar ju vara så att vi är två stycken då som pratar. Och han har suttit här en stund och jag kanske måste presentera han också. Det här är ju såklart min kära vän och kollega och doktor i religionshistoria, Tommy Kosela. Tack. Och Tommy, du har ju faktiskt skrivit lite text till en bok som finns här på Östergötlands museum. Ja, precis. Den glömda konsten. Det var, nu minns jag faktiskt inte längre för att åren går, men jag tror att det var 2018 när årsboken kom ut här. Och då skrev jag om midsommarstänger i Östergötland. Titta på variationer där. Det var väldigt roligt. Och vi hittade flera olika illustrationer och så också på mångfalden av midsommarstänger. Vi får den här likformade som många tänker på idag. Men runt om i socknarna i Östergötland så har de sett väldigt olika ut. Och det beskriver jag i den här texten. Jag kan tänka mig just kring midsommarstänger så finns det väl en uppsjö. Bara att åka till Dalarna till exempel så blir man ju nästan stinn av att försöka gå igenom ett sånt material. Så det måste bli jätteroligt att göra en sån forskning. Och den boken som heter Den glömda konsten, den finns faktiskt här ute i museibutiken. Om ni vill kika på den och kanske ta med er den hemma. Det här är ju inte heller första gången som vi är i Östergötland. Nej. För en eller två år sedan, tror jag det var, så var vi ju faktiskt i Tåkern och pratade om folktron, om fåglar. Mm. Vilket var jättekul, för det är ju en sjö som är så otroligt förknippat med just fågellivet. Och det har vi faktiskt uppe om ni vill lyssna på det. Och där finns det också några sägner som är från just Tåkern. Mm. Lite roliga. Just det. Ja. Ja, men får vi höra några sådana idag, tror du? Nej, då får de bara idéer. Ja, ja. Nej, men då får vi försöka lyssna på en annan sägner. För det är ju så här att det är ju inget problem att komma hit igen. Östergötland äger ju en otroligt rik skatt av muntligt berättande och sägner. I över 9000 år har det levat folk här i Östergötland. 9000 år. Här har man då levat, man har slagits, man har byggt och man har berättat under alla dessa år. Och det ser vi ju bara på de över 50 000 fornlämningar som man har hittat här i Östergötland. Det är sådana siffror som man nästan storknar. Liksom. Och vi har ju väldigt mycket att prata om egentligen. Så att jag vet inte riktigt hur vi ska göra. För vi har ju så otroligt mycket folktro och sägner och olika väsen. Vi har ju sovande jättar på Visningsö. Och så har vi ju de här inmurade drängpojkarna i slott. Och vi har blå halsgubbar och mördade barn och allt möjligt. Vad tror du vi ska börja med egentligen? Ja, det finns så mycket att börja med. Det mesta finns ju i Östergötland. Alltså i folktroväg i alla fall. Jag tänkte på någonting annat som
vi kanske kan nämna, som ju är väldigt nytt, som kommer från en spelstudio från Norrköping, Dimfrost Studios. De har ju precis gjort ett spel som handlar om svensk folktro som heter Brambles, någonting med Mountain King, som tror jag har fått ganska bra uppmärksamhet och kritik. Och sen så tänker jag på en annan, jag har med mig lite böcker för jag tänker ta och läsa lite sägner och sådär för er sen. Men jag tog inte med mig för att mitt exemplar av Ydredrotten, Fredrik Leonard Räf, är så pass slitet så det skulle nog inte hålla, det skulle bara ramla ihop här. Men det är också en person som var en slags tidig folklorist här från Östergötland. Just det, ja, men du ser, det är sådär, det är som vanligt. Om det är några som lyssnar på oss sen tidigare så vet ni att vi har svårt att hålla tiden i våra ordinarie avsnitt som kan hamna på 3 timmar. Men idag ska vi hålla oss på runt en timme ungefär, så att vi ska göra ett urval. Men jag tänkte vi kan väl ändå då, om jag får välja, kan vi få börja med en väldigt sägenomspunnen plats som finns ganska långt västerut i Östergötland. Vi har det här Omberg. Omberg, det är ju en plats som är belägen vid Östergötlands västra sida, mitt emellan den stora sjön Vättern och fågelsjön Tåkern. Då. Så att då har man en koll om vart det ligger. Och det är ett väldigt speciellt berg. Det är som en stor koloss som sticker upp där ur landskapet, som i övrigt är ju ganska platt. Det har ju en stor sjö på ena sidan och sen är det ju liksom bara slättlandskap på andra sidan. Men det är något speciellt här. För att det är inte bara det här berget som är liksom omsvept av dimmor och mystiska ljus, utan den är även omsvept av berättelser och sägner. Absolut. Och jag vet inte, säkert har några av er redan sett att det finns en längre bloggtext på Östergötlands museums sida som jag har skrivit, som handlar om berättelser om drottning Omma och Gavelsjöjätten. De som har uppvaktat henne, det är olika jättar som har uppvaktat henne genom åren. Och jag tyckte att det var väldigt intressant för att det finns ett stort material som berättar om drottning Omma som är spritt i många, på många olika håll. Men jag samlade allting som finns då i något som hette för Ulma, Uppsala landsmålsarkiv. Idag är det Dialekt- och folkminnesarkivet i Uppsala. Där har man berättelser från hela Sverige men väldigt mycket från Östergötland. Så jag samlade det som fanns om Omma i den här bloggtexten. Och jag tänkte att jag ska inleda med en av de här berättelserna som kommer då från insamlad 1878. Sen har lite hävd här av tiden. Av en som hette August Häfner. Och han hade pratat med en person, en som hette Anders Värme, som var en arbetare som bodde vid Hästholmens by. Jag ska berätta det som Häfner skriver innan vi går över till hur Värme själv har berättat för Häfner då. På färd båtledes mellan Hästholmen och Stockeby far man tätt under berget och bland de många grottor som finnas på de släta bergsvägarna tilldragar sig två, det så kallade Stora och Lilla Rödgavelsgrotta, synnerligen uppmärksamhet. Av dem ser man den stora till hela sin utsträckning, men av den lilla ser man blott mynningen. Den senare ska enligt folktron gå in hela vägen till bergets ihålighet där jätten Rödgavel bor. För honom är naturligtvis denna gång allt för trång och kan ha även till sitt förfogande en annan som mot Vättern slutar med den så kallade Rödgavelsport. Vilken jätten håller noga stängd för att slippa människors nyfikenhet. Om man oaktad jättens misstro och ogästvänlighet kan eller skulle kunna tränga in i Ombergs underjordiska av skatter fyllda gemak, har vi följande berättelse av Anders, alltså den här Anders Värme jag nämnde nu i början. Och nu går vi till vad Anders berättar. För många år sedan kom jag och ett par pojkar från Hästholmen och Lagus var med. Han bor nu på Ottingen och har undantag där. Från Elvarum där vi varit på dansgille hos Ekströmmen. Det var natten före midsommardagen som det året var på en torsdag. För annars hade det inte gått som det gick. Det var strax innan solen gått upp och det var så tyst att inte fåglar sjöng ens. Utan en hörde väl droppar som föll från årorna då man lyfte dem ur vattnet. Vi hade alla supit lite där på natten. För Ekströmmen, det var en utmärkt kar. När han skulle till att bjuda på något. Så vi var inte riktigt klara i knoppen.
Men till att ro, det gjorde vi rejält och jag satt vid rodret. Vi satt och pratade och tänkte inte på någonting. Men när vi kom förbi Stocklycke Ekeängar och vände om till Hästholmen så fick jag syn på Rödgavels port och fan ta mig. Tyckte jag inte att hon stod liksom lite på glänt. Det sa jag också till kamraterna och det tyckte de med. Men de bad mig för Jesus skull att hålla båten ifrån berget så fan inte kunde nå dem. Det gjorde jag för jag var allt lite skärrad. Men rädd var jag inte för jag är född på en söndagsmorgon just som det började till att ringa i kyrkan. Och söndagsbarn har fan satyg ingen makt över. Det tänkte jag medan de andra rodde. Och jag sa ingenting till dem utan började till att skrika Rödgavel! Så mycket jag orkade med. Men nu blev det ett jäkla liv uppe på berget. Det knakade som i en gammal dörr som inte hade öppnats på många år. Och sen så skrek det så det rungade i berget. Jag vände mig om för jag ville se vad det var. Men jag vände mig strax tillbaka. Så rädd blev jag. För jag kunde inte se något alls av hela berget utan såg bara liksom en stor kappa av grått vadmal som flaxade för vinden som nu började blåsa i ett. Kamraterna, de såg jag inte till. För de var så rädda att de krupit ner i båten under sitsarna och själv var jag inte i stort sett bättre. Jag bad för Guds skull till att ro så att vi kunde komma hem till Hästholmen innan Rödgavel han ifatt oss och satte mig själv till att ro. Vi rodde så att skummet yrde kring oss, men tordes inte titta upp, för då hade vi väl blivit så rädda att vi inte kunde ro. Vi bara rodde och tordes inte öppna ögonen förrän båten slog upp på stranden vid fiskar Johans stuga. Nu var vi glada och tackade Gud för räddningen, och sen tog vi oss ett par rejäla klunkar, för vi hade rott så vi var genomsvettiga. Och det här är rena sanningar, för det kan här nog få höra av Olagus. Men han tycker inte om att man talar med honom om det. För han är en karakar nu och tyckte att han var en skit då. Som inte såg efter vad det var utan ilade iväg som en harunge tills han kom fram till stugan. Det är en fantastisk berättelse. Jag älskar de här berättelserna som börjar med att de säger att de har tagit en sup eller två. Ja. Och så får vi den här fina berättelsen och så avslutar med samma igen. Så att, ja, nej, men otroligt spännande. Och just den här Rödgavel är ju ett namn som återkommer väldigt ofta i många olika sägner från Omberg. Men det är också någonting som syns. Man kan se den här. Du kan till och med paddla kanot eller båt in där. Vilket säkert många som sitter här idag kanske har gjort. Så att visst, du kan komma in där. Men det är också att det finns en berättarskatt som berättar om att den här jätten håller till där inne med sitt sällskap. Och vid ett tillfälle så ska han också ha sett då drottning eller Omma dansa med sitt folk uppe på Omberg. Mm. Och ska ha samlat sina män, gått dit och rövat bort henne. Han har rövat henne ner till sin grotta. Och där har hon med tiden kommit på ett knep att på sätt och vis kunna slinka ut därifrån. Så det sägs enligt vissa berättelser att hon smitter iväg med sitt folk och liksom rinner ner för bergen och över tåken och sådär, att man kan se det vissa dagar. Så att berättelser om Omma finns det många av. Och jag kan rekommendera den som vill läsa flera att faktiskt ta läsa den här bloggtexten jag har skrivit om drottning Omma och Rödgavel jätten. Mm. Jag blir så fascinerad över den här drottning Omma. För det finns, som du säger, det finns väldigt mycket skrivet om henne. Och många sägner och muntliga berättelser. Vem var egentligen den här Omma? Det finns ju en fornborg där. Ja, precis. Och den kopplas ju samman med berättelser om henne. Och sen är det väl ofta så när man pratar om sägner och sägnomspunna figurer så finns det en tendens ibland att vilja koppla samman dessa med personer som har beskrivits i sig isländska sagor eller någonting annat. Men i den muntliga traditionen så har vi aldrig en enhetlig berättelse om henne utan det är väldigt blandat. Man får väl sluta sig till att det egentligen är bara en slags mytisk figur i princip. En sägnomspunnen figur som kan se lite olika ut. Och de som uppvaktar henne är också olika jättar, inte alltid Rödgaveljätten. Så det får man prata med och vilka som har då lämnat meddelanden till de som samlade in folkminnen en gång i tiden. Mm. Jag vet inte, vi kanske ska göra ett avsnitt någon gång om just såna här mytiska drottningar och kungar någon gång. Det kanske inte är så det vore jätteroligt. Sen är det ju mycket med alltså den
diset, dimman på bergen, jag brukar ju tillskrivas henne också. Ja, Omma, är det inte så att själva ordet, namnet? Jo, det har att göra med den här dimman. Ja. Och det finns likheter i folkloristiskt sätt med andra figurer som på något sätt tillreder öl eller någonting annat och gör att det ångar upp. Så att det är ju inte helt unikt, men det är en ganska typisk förklaring till, och man ser ju det här på Omberg. Och sen så har man de här berättelserna, då kan man förklara för andra att det är det Omma som gör någonting som gör att det ryker där. Eller att man ser den här dimman. Du, jag tänkte på en sak nu när vi är i Östergötland ändå. Det är någonting som jag tycker att vi borde ta upp ändå. Mm. När vi ändå är på den här platsen. För dig och mig, och kanske också för några av våra lyssnare, så är ju det här nästan som en liten helig plats faktiskt. Mm. För att året 1490 i Skänninge utanför Mjölby, det föddes en liten pojke som hette Olof Månsson. Och den här grabben, han kommer att bli nog en av Nordens absolut bästa PR-människor. För det är så att han gav kontinenten en helt ny insyn i vad man då tänkte var de här barbariska nordbornas liv och traditioner. Men vem var den här Olof Månsson? Det här är alltså Olaus Magnus. Den mest spränglärda mannen som någonsin existerat i Sverige. Ja. Ni som har lyssnat på podden vet vad vi pratar om. Det är Olaus Magnus, går inte gå förbi. Han har ju också växt, man vet nästan ingenting om hans barndom. Det är väldigt höllt i dimma. Det kanske är Omma som har varit där och höllt dimma över hela hans barndom. Så vi vet ingenting om det nästan. Men att han har varit i Linköping här, det vet man. Och han har ju utbildats flera ställen och också varit i Uppsala, så att till början så har han ju en äldre bror, Johannes, som var den som han mest var skrivare och sånt där, assistent till. Men det är inte honom vi pratar om. Vi bryr oss inte så mycket om hans bror som egentligen är kända. Det är Olaus Magnus som vi är intresserade av. Mm. Så senare blev biskop och titulär ärkebiskop. Och i samband med Gustav Vasas beslut att vi skulle bli luthersk, att gå över till luthersk tro i Sverige, så tog sig Olaus Magnus via Danzig och slutade sitt liv i Rom. Där han också först gjorde den här fantastiska kartan över Norden som heter Carta Marina 1537. Och sen kom ju den boken som borde vara någonting som man läser i skolan. Från, faktiskt. Alltså, historia om den nordiska folken 1555. Ja. Varför är den här, just det här verket, varför är det så viktigt i det här sammanhanget? Ja, vi tar ju jämt upp den. Den berättar ju det som en slags etnografisk och samtida berättelse. Olaus ville ju själv, när han skrev detta, han dedikerade ju till Gustav Vasa och sådär. Han var ju såklart inte helt glad över att man hade valt Luthers, tror jag, eftersom han var katolik. Men han ville, med den här boken som skrevs ju på latin, så ville han förklara att Sverige var ett land som du antingen skulle bli, kunna tänka dig alliera dig med som en annan nation då, eller så skulle det vara en farlig fiende. Så att Sverige skrivs fram en tredjedel, eller kanske inte så mycket, men en stor del av boken handlar ju om krigsföring, och där har han ganska fantasifulla beskrivningar. Men det är mycket också berättelser av, vi ska kanske kolla etnografiska beskrivningar av hur vanligt folk har levt och verkat. Och vi får mycket om hantverk, vi får också berättelser, folktro. Han reser ju också upp förbi din del av landet också, förbi Ångermanland, liksom upp efter Höga kusten. Och dokumenterar inklusive samernas levande. Inte med dåtidens syn, så många var ju väldigt, när det gäller samer, hade ju en idé på den här tiden och ser dem som något lägre stående folk. Men Olaus har inte dem, utan han skildrar ganska sakligt vad han ser, vilket från 1555 är lite fantastiskt faktiskt. Och det är ju en otrolig skrift att kunna titta i alla fall, kan jag tänka mig, när man vill inom forskningen titta bakåt. För vi har ju inte så där jättemycket material, i alla fall skrivet material, från 1400-1500-talet. Sådär. Nej, Olaus är faktiskt en väldigt intressant källa på det sättet. Och han beskriver ju tomtar, han beskriver olika väsen, dödsväsen och andra saker i det här också. Och mycket om trolldom. Så att vi får... Nu bygger han ju på en äldre lärtradition med greker och sådär som man gärna skulle läsa. Och sen så Saxo Grammaticus, som vi också nämner ibland i podden, som är också någonting som han har som en källa att ösa ur. Men väldigt roligt, vi kommer ju
på sikt ju göra ett längre Olaus Magnus-avsnitt. Ja, det här blir som en liten kort hyllning till honom. För att vi kan inte ha ett avsnitt utan att nämna Olaus Magnus, tycker jag. Och speciellt inte när vi är här. Det är nästan, som sagt, en helig plats. Man får inte svära i kyrkan, eller låta bli att svära i kyrkan. Vi måste ju ändå gå in på det vi tycker är absolut intressantast. Mm. Det är ju de olika väsen och varelser och märkliga berättelser om trolldom. Och det finns ju mängder här i Östergötland. Ja. Och vi har väl gjort ett litet urval på några bra. Ja, absolut. Och jag kommer ta och läsa några stycken som ett par kanske är bekanta med, Anton Ridderstads fornsägner och kulturbilder. Och i den här så finns det en hel del spännande sägner, och nu har vi en sån här förklaringssägen till hur ortnamnet Svartån har uppkommit. Mm. Och det här är ganska intressant, för det här är upptecknat av Ridderstad 1877 från början. Det är någonting med det här åren tydligen. Här kan vi också se hur man har nästan den här götiska, romantiska skillnader, att man vill ha saker långt, man liksom koppla ihop dåtid med forntid. Mm. Men jag ska läsa hur man förklarar hur Svartån fick sitt namn och hur den ser ut som den gör. Och då skriver Ridderstad så här. I den gamla, gråa, hedna tiden för århundraden tillbaka fanns en viking med namnet Arne. Låter kanske inte som det bästa vikinganamnet då. Det ska ju vara Arne. Och nej, här kommer Arne. Det är inte Arne Anka. Nej. Men vikingen Arne i alla fall. Mm. Vida omkring hade han farit och segrande bestått mången holmgång. Lastade med vunna skatter återvände hans drakar omsider, alltså hans drakskepp. Då byggde han i sin fosterbygd en borg som han, efter den gud som han dyrkade, kallade Odins borg. Arne var en dunkel gåta till sin natur. Man sade att han ägde tvenne hjärtan, ett naturligt i den vänstra sidan som var gott, och ett i den högra som var ont. Då det goda rådde var han själva godheten och mildheten, varemot han, då det onda rådde, var själva ondskan och vildheten. Ledd av sitt onda hjärta dödade han en storbonde inom riket och tog med våld hans dotter till sin hustru. Ledd av sitt goda hjärta blev han henne en god och mild husbonde. Det här låter väldigt märkligt, dubbelheten. Ja. Mm, ja, ja. Mm. Det börjar ju med att han har två hjärtan, bara det tycker jag. Ja, men förlåt, fortsätt. En dotter, skön Alvhild, var enda frukten av deras kärlek. Dottern var en icke mindre dunkel gåta än fadern. Väl sade man, hur hon blott hade ett hjärta, men i detta hjärta ligger faderns båda hjärtan, såväl det goda som det onda. Det goda i hennes hjärta befinnes dock besvuret och förkvävt under det ondas olösliga trollformel. Härden var henne mindre kär än världen, jungfruburen mindre inbjudande än naturen, sländan mindre älskad än svärdet. Hon var mindre mö än sköldmö. Många friare inställde sig, men hon kämpade hellre med dem än hon lekte. Länge hade en vikingason, den kraftiga Arnhold, förgäves ägnat henne hela sin tillgivenhet. En natt får han i drömmen besök av en av Ägers döttrar, nyss uppstigen ur åns böljor. Du älskar skön Alvhild, tilltalade hon honom. Du måste bryta den förtrollning var i hennes hjärta är försatt för att vinna henne. Öppna en åder på hennes arm, och med den droppe blod som rinner därur skall den ondska var i hon är bunden drypa bort. Men bloddroppen skall du offra åt mig. Jag vill förvandla de vita pärlor som smycka min hals till röda. För att underlätta ditt verk ska jag försätta henne i den djupaste sömn. Och så skedde. Arnhold fann skön jungfrun i den djupaste sömn då han anlände till borgen. Med sin svärdsudd öppnade han en åder i slumrerskans arm, och en droppe blod, svart som den svartaste natt, rann därvid ned i hans järnhuva, och så begav han sig ner till stranden av ån, och han sänkte huvan med bloddroppen såsom ett offer åt Ägers väna dotter i det frustande vattendjupet,
Och som han det gjorde var det som om allt vatten så långt som hans blick nådde på en gång svartnat. Och se, ån blev därefter kallad för Svartån. Och att Ägers dotter använde bloddroppen enligt sitt ord till att förvandla sina vita pärlor till röda kan man sluta därav att musslorna i Svartån ännu idag ofta nog innehåller röda pärlor. Ja, men det där är ju otroligt häftigt. Hur många är det egentligen som vet om att det är därför som den här ån ser ut som den gör? Ja. Alltså, det här är ju... vi har så mycket spännande att berätta om den här. Men vi kan väl börja med en sak. Att just den här typen av berättelser är ju inte obekant på ett sätt. Nej. Att vi har de här nästan mytiska förklaringarna till hur delar i landskapet ser ut. Och jag vet när vi var på västkusten till exempel så pratade vi om att det fanns nästan ondska i vattnet i en älv där också. Men det här är ju en väldigt exceptionell. Och sen funderar jag, Ägers dotter, vem är det? Men det brukar ju vara havets böljor som beskrivs som Ägers döttrar. Så här ser man ju direkta kopplingen till den fornnordiska mytologin som antagligen intresserade Ridderstad ganska innerligt på den här tiden. Mm. Så det är en av dem som kommer här och möter upp denna gåta till figur. Ja, det är... Men visst, de här typen av berättelser, oftast, den här har ju satt sig i en litterär skrud, hör man ju direkt. Den är ju förmodligen inte någonting som har levt på det här sättet i muntlig tradition. Mm. Men däremot så hittar man ju runt om i här i Östergötland, precis som många andra landskap, förklaringar till varför ett vatten kanske är rödaktigt, om det är mörkt, om vissa berg ser ut som de gör, varför det finns en kulle som ser annorlunda ut. Oftast kopplas det här till jätte. Där, alltså en jätte kan ha dött en annan jätte som gör att vatten rödfärgas så kommer fortsätta vara det. Det kan vara att en å eller någonting annat kan också vara format av jättar eller någonting annat en gång i forntiden. Så att förklaringarna även i folktraditionen, det kan man också förklara lokala ortnamn och särskilt det som tilldrar intresset, alltså det som är ovanligt i naturen. Det är det som folktraditionen alltså diktar kring. Det fanns en folklorist som hette Carl Wilhelm von Sydow en gång i tiden här. Max von Sydows far. Han skrev en kort text som hette det ovanligaste betydelse i folktron. Och det är ganska enkelt sätt, men det är ju ändå det som oftast när det gäller träd eller någonting. Eller naturformationer. Är det annorlunda, ovanligt och sticker ut mot det andra. Då brukar det finnas folktro knutet till det. Som förklarar varför. Jag undrar om vi ska vi hålla oss kvar lite grann i det där spåret ändå? Ja, jag tänkte så här, eftersom vi har nämnt Olaus Magnus och han skriver bland annat mycket om sjöormar och ja, ska man säga, vattendrakar och olika odjur. Och tittar ni förresten på hans karta marina, så jag vet inte hur många sjöormar och odjur som man ser han har ritat in där. Så han var lite fascinerad av dem uppenbarligen. Men jag tänkte, då kan man dra ett band till han Räf då, Ydredrotten. Mm. För han skriver också om det. Mm. Han skriver i sin beskrivning, Ydrebeskrivning. Och omkring år 1808 visade sig i Sunds Lillsjö en sjöorm av 12 till 14 alnars längd. Tjock som ett smalare lår med ett huvud stort som på en gris. Simmande från holmen åt Ranskens kulle. Flera av år 1843 levande personer påstår sig ha sett detta djur fastän på något avstånd. Så här har vi alltså en variant då till kanske storsjödjuret också i Storsjön. För att vi har ju gjort ett avsnitt om, som ni kanske vet om sjöormar och sådär. Mm. Och det finns ju i princip på varenda landskap i Sverige. Nu har ni en här också i Östergötland. Mm. Så att, ja, och det beskrivs som flera liknande såna här ormdjur som ska ha funnits i vattnet och som är stora och ja, påminner om en slags blandning mellan drake eller orm. Orm är ju ett gammalt ord för drake. Det lät snarare som att det var en väldigt lång gris. Ja, men det finns lite olika. Vid sjön Raklången finns en annan beskriven och så vidare. Så det finns lite olika sjöormar. Också Kvillinge socken finns det sjöormar och sådär. Så att de finns lite här och var. Varför finns det så väldigt mycket berättelser om just den här typen av odjur kan man nästan säga? Ja, men typ
drakormar, sjöormar, stora väsen som lever i vattnet så här och är lite reptilaktig på något sätt. För att man har, man menar sig ha sett dem. Alltså det är ju, finns de här berättelserna i traditionen levande? Man berättar om det, så är man ute till vattnet och det blåser eller det är kanske någonting med vädret och det finns, som vi ska inte komma med naturvetenskapliga förklaringar jämt, för de har försökt göra även på sådana här ormar och sånt, men man tycker sig se de här sakerna och då förklarar man någonting som avviker från det andra, då blir det ju kopplat direkt till de här. Mm. Jag kan för övrigt, när du ändå säger det, så kan jag ta upp någonting annat som ska ha skett, någonting underligt här som också har med djur att göra som regnar ner från himlen. Okej. Natten mellan den 8 och 9 augusti år 1708 var ett ovanligt svårt väder med mycken oska och ett beständigt blixtrande. Ett oväder vars like man sällan skådat i vårt land. Många byar antändes och stor skada förorsakades på skilda håll. I Norrköping hände åter något synnerligen märkligt enligt trovärdiga mäns utsago. Nu står det ingenting om att de dricker, tänk på det. Nej, men det är fortfarande trovärdiga mäns utsago. Mm. Från skyarna föll nämligen med regn ned på gatan, icke långt från stadens dåvarande apotek, ett obekant högt besynnerligt djur. Det var, så som det sades, icke alldeles olikt en bjur eller bäver, ehuru med något större huvud samt nedersta käke något litet längre än den övre, ganska små ögon, kortare bakben och svans, strävare samt till färgen brunaktigt. Händelsen väckte på sin tid mycken uppmärksamhet och en författare, Gustav Otto Billberg, hade en berättelse om detsamma införd i 1709 års almanacka, varvid han med åtskilliga exempel bevisade möjligheten av det timade som hade hänt här. Sägnerna härom fortplantade sedan under många tiotal av år till senare delen av 1700-talet, då en studerad man som vid ovannämnda tillfälle vistas i Norrköping lämnade den upplysningen att en sämskmakare aftonen före den svåra ovädersnatten låtit utslå en tunna fördärvat sälspäck, bland vilken befanns en sälkalv. Av det myckna regnet avsköljdes denne samt blev sedermera omtalat så som nedregnad. Så här var det förmodligen det här säl. Kalvskadavret som gjorde att man hade sett det här odjuret. Jag tänkte nästan, vad är det för typ av klimatförändring som får bävrar med underbett att ramla från himlen? Men det sker inte så långt upp där du bor. Men... Nej, precis. Det har inte hänt än så länge. Men i Götaland där så. Ja, här är lite annan. Eftersom det ligger mellan den här stora sjön och havet så är det inte så konstigt kanske. Men otroligt spännande ändå. Jag har aldrig hört liksom en liknande sägen någon gång. Nej, den är lite speciell, men här får vi ju också en förklaring till förmodligen vad man har pratat om och sett. Och här hör vi nästan lite grann, om ni har levt själva viskaleken eller någonting annat, när någon börjar berätta och sen förstoras, så nästa som berättar så blir större och större. Och det är någonting, någon har ju uppenbarligen sett det här och inte vetat vad det är. Jag har ju själv, alltså jag tror alla vet kanske hur en sälskalle ser ut. Den är ganska, det ser ganska skrämmande ut. Alltså om man inte har sett en säl och bara ser de här tänderna och den här skallen, så det ser ut som ett riktigt monster nästan. Och det finns faktiskt berättelser, jag har inte sett det här från Östergötland, men längre upp där man har satt sådana här sälskallar under golvet i laggården och sånt där som skydd. Mm. Förmodligen för att skydda mot onda makter. Jag kan förstå varför, för att om jag hade varit en vittra eller härifrån kanske en vätte och velat jäklas med gården och så får jag syn på den där stora grinande skallen, så kanske man vänder om. Det är ju inte så ovanligt heller att man använder monster, vad vi kallar monster, för att skydda från ondska. Nej. Vilket är ju ganska intressant. Men det har redan faktiskt kyrkan gjort också. Ja, precis. För att på utsidan på många kyrkor så hittar ni ju sånt som påminner om djävulen eller drakar, så att det ska liksom repellera det onda. På tal om djävulen, har vi inte något om Hinhåle, den onde här ifrån Östergötland också? Eller är ni helt fri från honom? Det finns ingen djävul i Östergötland. Gör inte det? Jo. Ni var smart nog och tog hit två stycken nu. Ja. Så ni får skylla er själva. Vi är fulla med djävulskap här. Vi är fulla av djävulskap. Ja. Jo då, det finns mycket berättat. Här är någonting som ska upptäcktas ur
medeltidens vardagsliv. Och det här, då, nu kommer vi till Vadstena då, berättelsen utspelar sig. Det sägs att en 10-årig gosse hade under 6 långa år varit besatt då man omsider beslöt sig för att föra honom till Vadstena i hopp om att fru Birgittas helighet skulle kunna utverka för honom helbrägdagörelse, så bota honom. När de kom fram lade de gossen på marken utanför kapellet. Han låg där på rygg med armar och ben korslikt utspärrade och stirrade med vidöppna ögon uppåt, dock utan att se något. Folk strömmade naturligtvis till. Man var under medeltiden må hända en portion nyfiknare än nu, skriver Hildebrand. Och man såg häpnadsväckande ting. Ena stunden började magen svällas. Den blev allt större och då den högsta delen flyttade sig en hit, en dit. Det såg alldeles ut som om ett djur sprungit av och an där inne i den stackars pojkens mage. Alltså. Bröstet slog som ett segel piskat av vinden. Slog så våldsamt som om det icke funnits ett enda ben i bröstkorgen. Kroppen lyftes i en båge från marken så att den stod fri utan andra stöd än gässan och fötterna. Samma ställning, säger den här mirakelberättaren då, som tjuvar antaga då det är lagda på stegel och hjul. Så fort gick det tisdagen, onsdagen, torsdagen, fredagen och lördagen. Omsider under natten till söndagen kom en svart hund framspringande. Det var djävulen. Och man hörde hunden säga: min käre stallbroder, gack ut, ty eljest väntar oss snarligen stor skam och skada. Och då kröper gossens mun ut en tjock orm som sedan den krälats bort ett stycke förvandlades till en bock vilken ögonblickligen störtade ned i sjön och försvann. Kanske kvar än idag. Det är mycket. Det här är ju väldigt tidig. Jag tänker på skrämmande filmer. Någon som skrämde mig när jag växte upp på Exorcisten. Jag satt det här är ju en väldigt gammal variant från Vadstena. Ja, du kan ju tänka vilken hemsk upplevelse att få vara med om det där. Ja. Och här visar sig djävulen i en svart hundsform. Vilket är ett väldigt vanligt... Alltså, djävulen kan ju visa sig på många olika sätt för att försöka förleda människan. En vanlig form som inte bara finns här i Sverige är ju naturligtvis då i formen av en svart hund med glödande ögon. Mm. Det finns berättat från stora delar av Europa. Som vi har. Det är inte bara Baskervilles, Hounds, utan det finns mycket sådana berättelser här i Sverige också. Mm. Eller så grisar, någonting som djävulen ibland tycker om, eller att förvandla syndare till grisar. Så att om man har varit väldigt då djävulsk i livet. Mm. Men ja, det är ett av många djur som djävulen kan visa sig som. Jag tror jag har sagt det här förut också, men just när det gäller djävulen inom de här mer folkliga trosföreställningarna och folktron, så får ju alltid djävulen en mer, vad ska man säga, lite folklig persona på något sätt. Mm. Han, ibland så framställs han som att han kommer liksom klädd som en lite finare klädd svart klädd man liksom så här, som kommer och strutta in och prata med smeden, och han kan bli ganska lätt lurad också, så att han liksom blir snuvad på sin själ som han försöker att sno. Det är inte den här stora, farliga, kosmiska ondskan som man annars är van vid genom kanske kyrkliga sammanhang eller jo, i religionen. Jo, det är inte religionen, den här världsfienden som, nej, precis, som predikas om via, av kyrkan. För att i folkligt berättande så blir ju precis djävulen någon som man kan lura. Det är smeden eller någonting annat, någon, alltså, ja, enkel vanlig människa som på olika sätt lyckas lura av, narra djävulen i sista stund så att djävulen framstår som fånet i de här. Och det blir både skämtsamma och andra, den typen av berättelser som man har eller som man har faktiskt berättat i stugorna i äldre tid. Och det är inte heller bara någonting som, det har skett här i Östergötland naturligtvis, men också i andra landskap över hela Norden, och jag läste nyligen en bok om England och både place names, alltså ortnamn, och djävulen. Och just många av berättelserna där är samma som vi hittar här i Sverige, vilket är jättespännande. Mm. Och det är alltid spännande när man får se hur vi tolkar olika religioner och trosföreställningar och omforma dem för vårt eget behov och vår egen enkelhet på något sätt, för att det ska fungerar för oss. Det är väldigt kul. Jag tänker om vi ska gå från djävulen till
människor som har försvurit sig till djävulen, i alla fall i folktraditionen som man berättar om, så tänker jag läsa istället sägner som finns samlade i Sven Rotmans östgötska folkminnen från 1941. Nu ska jag försöka normalisera detta, för det är skrivet på dialekt, utan det är inte landsmålsalfabet i alla fall. Och här handlar det om en särskilt trolldomskunnig man som då förs samman med djävulen. Det var en som hette Olle Kvarnström. Han hade inte annat att göra än gå omkring och skära fölungar. Alltså han var en vallackare. Han hade lurat till sig en sån där svartkonstbok. Och det var en dalkar borta vid Kvarn som hade blivit av med 30 kronor. Det var mycket pengar på den tiden. Och han gick till Olle. För Olle kunde skaffa igen stulet gods. Och han bad honom att han skulle säga vem som tagit det. Ja, sa Olle. Jag är inte så stor på det där. Men han gick ut i stallet och där tog han ett ämbar med vatten. De hörde inte vad han sa, Olle. Men han tog fram en kniv och höjde den över vattnet. Och rätt vad det var så kom det fram ett ansikte i vattnet. Och det var en pojkes ansikte. Ja, ska jag släppa kniven nu, sa Olle. För då går ögat ut. Nej, i jösse namn, gör inte det, skrek fadern. Ja, han ska väl gå tillbaka med plånboken då. Och han kommer lägga den vid laggårdsknuten i natt, sa Olle. Ja, vi gick dit. Det var morfar och jag, också fadern då, som hade blivit av med pengarna. Och vi ställde oss i en grop som fanns där. Och rätt vad det var så fick vi se hur pojken kom springandes med sedelboken. Och han sprang så han tappade hatten. Och så la han ifrån sig boken, alltså sedelboken, vid knuten. Och det där är då tydlig sanning, säger en Kalle Knut från Kjellmo. Den här lilla pojken i vattnet, vem tusan var det? Det här handlar egentligen om den här Olle Kvarnström som det finns många berättelser om, som en klok gubbe. Men i det här fallet är det en klok gubbe som hade, man ser ju det här klokskapen som ju var dåtidens botare. Men en klok, precis som man tänker sig ett mynt, så har det oftast två sidor. Om du kan bota så kan du förmodligen skada. Och många av de här kloka personerna hade en ryktesbildning kring sig. En del hade mera åt den här farliga formen av trolldom. Men sen andra kanske delen försökte syssla mer med bara boteformler och stämma blod och såna här saker som hjälper människor helt enkelt. Men vissa ville ha det här lite hotfulla kring sig. Och den här Olle Kvarnström var uppenbarligen en sån. Och hans kraft då tillskrivs den svartkonstboken som han ska ha haft. Det finns många fler berättelser om honom här, men jag vet att vi inte har all tid i världen heller. Tyvärr så. Men svartkonstböcker är för övrigt, vi har faktiskt aldrig haft ett avsnitt om heller. Det finns ju många bevarade svartkonstböcker idag. Många är förlorade, men de innehåller oftast, det var kloka i regel hade. Och det här innehåller formler och riter för trolldom helt enkelt. Och namnet till trots så är det mesta i de flesta bevarade svartkonstböcker vi har är ju av botande natur. Mm. Men så finns det i de här också hur man ska vinna en flickas kärlek, vilket då är svartkonst. Hur man ska slå ut ögat på en tjuv, det var ju det också han nämnde här. Han slå ut ögat på en. Och det finns också beskrivet i flera svartkonstböcker. Eller hur man kan skjuta ett trollskott på någon. Och det är också sätta sjukdom på någon. Ja, det är inte så att man... Nej, det är en slags magisk missil. Det låter ju som Dungeons and Dragons här, men det är en magisk liksom, sjukdom som kommer på någon. Och sen kan de ställa folk, alltså ofta ställa hästar eller senare i tid även bilar. Mm. Och när de ställer någonting så betyder det att den inte kan röra sig ur fläcken. Är det en bil så startar den inte. Stannar? Ja. I stort sett. Ja, stanna. Och ställa hästar, ställa personer eller någonting annat kan de också göra. Någonting vanligt som man kan höra det är ju till exempel att man kan ställa blod. Om man har ett sår så kan någon trollkunnig människa hålla lite där eller mumla en liten ramsa och sen då blir det bara alldeles vitt. Och så droppar den inte något mer blod. Det är ett exempel på att ställa blod då. Men vad tror du, Tommy? Har vi något mer kring våra sägner? För jag har en konstnär härifrån som jag skulle vilja att vi kunde ta upp. Mm. Det är ju så här att vi har ju
August Malmström som är ganska viktig i det här sammanhanget när vi faktiskt är här. Mm. Och en väldigt, väldigt produktiv konstnär faktiskt. Fantastisk konstnär, en riktigt sån här... Han har ju gått i skola i alla stora konstnärsskolor kan man säga. Alltså, han har ju rest runt i Europa och utbildat sig så högt man egentligen kan komma under den här tiden. Mest känd för sin Grindslanten och för sina tolkningar av fornnordiska myter. Men jag har själv också haft mycket nytta av Malmström, för han gjorde någonting som man oftast inte ser upphängt på museer och sånt där. Men han gjorde mycket teckningar, illustrationer till tidningar. Bland annat nyillustrerad tidning, en del jultidningar och många konstnärer från den här tiden på 1800-talet brukade då teckna sägner och folktroberättelser, alltså folktroberättelser. Och någonting som Malmström har gjort, det är bland annat att han har gjort den enda mig veteligen gamla teckningen som finns av en spådomsritual tradition som heter årsgång. För där finns det en jättefin teckning av August Malmström. Men vad spännande. Kan man få se det någonstans? Ja, det ska vi leta reda på. Jag tror man kan googla August Malmström årsgång. Mm. Jag tror att jag har mer än någon av artiklarna jag skrivit om årsgång också. Och vill ni förresten ha ett någorlunda hum om något konstverk som han har gjort? Så om ni tänker på älvor till exempel. Älvor som dansar på myrar. Vi har ju väldigt, väldigt känd sån bild som man nästan alltid refererar till. Eller lägger ut eller använder när man vill prata om älvor. Och det är just den här målningen på de här älvorna som dansar ute på myren. Den som heter Älva lek faktiskt. Och det är ju August som har målat den. Otroligt känd bild. Jag brukar tänka på Nils Blomer där. Han har också gjort de här. Mm. Sen har han ju många såna här med ägir. En hel del hjältar ur den isländska sagaskatten då. Ragnar Lodbrok. Ja, jag tror det hänger ju målningar av Malmström här på museet. Och jag tänkte på en sak till, för jag tog ett varv här på museet innan vi satt oss ner och såg någonting som är väldigt intressant. För vi gjorde för inte så länge sedan ett avsnitt om lyktgubbar. Mm. Och där handlar det om, i stor del är det ju lantmätare som man verkligen avskydde. Och då straffas ju de genom att all evighet går omkring och liksom irrar runt för att de har dragit gränserna fel någon gång i tiden. Och en del av dem beskrivs ju att de har kedjor. Mm. Och just en sån lantmätarkedja finns här, tillsammans med en del av deras ämbete i övrigt. Men kedjan finns faktiskt, en lantmätarkedja här på museet. Och sen tänker jag på rent generellt annars så... Vi har ju bara tagit upp några. Det finns ju jättemycket väsen och mycket berättelser överlag från Östergötland, vilket ju inte är så förvånande. Men någonting som också har varit ganska vanligt här har varit olika berättelser om olika typer av gastar. Alltså... Mm. Mördade barn som spökar igen. Det har vi inte heller gjort ett avsnitt om. Jag vet att det är väldigt många som har frågat om att få mylingar, kallas det för, bara till Småland. Och det är det som många pratar om via Astrid Lindgren. Men den har ju så många olika namn. Gast och myling, myding och mjöling och allt möjligt. Ja, det är som vanligt. Vi har alldeles för mycket att berätta om. Men vi måste ju försöka att ge oss någon gång, antar jag. Och därför så... Jag kan ta en sista berättelse, för jag vet att folk vill höra någonting. Det här börjar att bli en återkommande grej. Ja. Varje gång jag ska försöka avsluta så då avbryter mig. Ja, fine. Visst, ja, kör. Ja, jag tar lite vatten så länge. Nej, det finns så mycket som jag vill liksom ta upp. Jag tror inte ska hinna, nu kanske redan har gått över tiden. Men visst, fine. Vi får bli en sista. Om kyrkrået. Det berättas om ett kyrkrå från Klockrike socken. Då Klockrike gamla kyrka, som enligt sägen var byggd år 1300, skulle rivas på 1820-talet, fanns det fullt upp med arbetare, men de förmådde icke något med de grova gråstensmurarna. En av arbetarna kom då att tänka på att kyrkrået icke var välvilligt stämt emot kyrkans nedrivande. För att undskaffa det tog han då upp rået i förskinnet och bar det till en stuga bredvid den nya kyrkogården. Här underhandlades med rået. Men först efter 3 torsdagsnätter lyckades nedrivningen, dock icke bättre än att idag återstår en del av kyrkmuren samt spridda delar av grunden. Arbetaren, som
flyttade på rået, avled innan kyrkan var färdigbyggd. Den som innehade stugan måste för kyrkgårdens anordnade nedriva densamma och blev senare sinnessjuk, så som det sades, därför att kyrkrået blev husvilt samt icke kunde inflytta i den ännu ofullbordade kyrkan. Så den vilar säkert fortfarande omkring där i ilska. Verkligen. Men ett kyrkrå? Mm. Oftast pratar vi väl om typ ett gårdsrå, som en tomte. Eller men rå är ju den som råder över en plats. Och i det här tillfället så är det det man har använt. Så den som råder över kyrkans plats. I det här fallet så är det ett djur som offrats i samband med uppförandet av kyrkan. Kan nästan vara som en slags kyrkogrim då? Mm. Är du klar nu? Ja, bara en till, nej. Nej, jag skulle också vilja sitta här hur länge som helst och surra. Det är så himla kul att se er allihopa. Vi säger det varje gång, både i podden och när vi är ute så här, att det är så fantastiskt roligt att se er. Det är jättekul. Och se att det är så många som är intresserade av just det här ämnet. Men då vill jag skänka ett jättestort tack till Östergötlands museum för att vi blev nedbjudna hit och få träffa alla er och få spela in det här otroligt roliga avsnittet där vi får grotta in oss lite grann mer i de här olika. Och just drottning Omma måste jag grotta ner mig lite mer i också. Det finns ju så otroligt mycket kring henne. Allt ifrån hembygdsböcker och forskning och allt möjligt. I ert arkiv så har ni mängder också naturligtvis. Och så är det så här att några kanske lyssnar på oss redan. Men om man inte gör det och är intresserad av att lyssna på oss, så heter vi ju då När man talar om trollen. Och vi finns i alla möjliga poddappar som ni tycker att man kan använda. Sådär. Och sen om man vill följa oss digitalt, så kan man följa oss på Facebook och Instagram, där vi heter Oknytt Sverige. Och Tommy kan man följa på Instagram, där han heter Suttungsbrew. Brew som är brygga. Inte en sån här brygga man går ut på, utan som man brygger öl. Suttung. Ungefär som värme som... Sök på Tommy Kosila så hittar ni åt han. Mm. Och sen, om man har lyssnat på alla våra avsnitt och vill höra ännu mer och har svårt att liksom vänta på nästa ordinarie avsnitt, så har vi faktiskt en Patreon där man kan bli medlem. Och där har vi ju en mängd järnmars avsnitt nu. Jag tror det är drygt 20 avsnitt bara om fornordisk mytologi till exempel. Där vi pratar om Oden, Thor, vi pratar om jättar, vi pratar om dvärgar. Vi pratar om källor som vi använder oss av när vi pratar om fornordisk mytologi och liknande. Bortglömda gudar och gudinnor också. Ja, så att det finns hur mycket som helst att lyssna på. Det är ungefär den här längden på dem också. De är alldeles för långa för jag som ska redigera dem. Men det är roligt att lyssna på i alla fall. Så då tänkte jag trycka på en liten knapp här. Och så spelas ett litet ljud. Och sen tänkte jag att vi kan få ta emot lite frågor om ni har lite funderingar. Tack så mycket!